Ska vi gå gunga? Är det det du vill? Titta, ja.
hitta fåglarna, ja. Var är du på väg? Låt tjejen åka först. Ja, vänta lite, ska vi se här. Aj, ja. Oj! Jag gick bra ju. Ja. Jag har fan inte tagit mig, ja. Vad du gör, min unge? Nu har hon slängt det sen jag hann ta henne. Oj! Ska jag behöva jaga dig igen? Hej Mia! Hej! Ja, titta på pappa. Pappa där uppe. Ja, här är ruskarna, för det kan inte åka med den. Ja, visst. Kom nu! Du har ju tog in i den. Hej! Hej Bismia! Joel? Joel? Oh. Hej! Hopp, hopp, hopp! Nej, jag ska gå av! Ska du åka? Ja! Kom då! Ha ha.
Kan du åka med mig? Jag fick lite ont. Fick du ont där? Ja, jag märkte det. Du kände det. Hoppa då! Ska jag också hoppa? Hej, hej, hej! Hej Maja! Kanterna funkar det bättre. Ja. Kom. Ska jag komma? Vänta. Jag ska bara... Nej. Jaha.